All right, hörni, vi måste reda ut en sak eller vad som helst. Vad är det som händer vid Polar Peak? Alltså här borta, ah, nu är det hot zone här. Jag kommer säkert dö. Men vad som händer, det har varit en spricka där sjukt länge. Det har varit massa ljud och grejer när man varit där i närheten. Om att det är någonting i det här berget eller bara att det kommer gå sönder. När jag streamade igår eller i förrgår så... ja, då tänkte jag så här, men shit, vad händer med berget? Kommer Grease Group komma tillbaks? Min första tanke var så här att, shit, berget kommer smälta och det kommer åka rakt ner i Grease Group och det kommer också börja smälta. Grease Group är tillbaks fast vattenfyllt, typ som Loot Lake med städer under vattnet typ. Det var min första tanke, men nu, om jag har rätt, ni ser stora sprickan där, om jag har fattat rätt så är det något stort öga som man ser. Vi ska ta och kolla exakt hur det ser ut och så vidare. Men jag vill att ni skriver i kommentarerna just nu, vad tror ni kommer hända med Polar Peak och Greasy Groove? Vad är det för grej som händer här? Nu ska vi hämta lite vapen innan vi sticker ner och kollar, för det kommer säkert vara mycket folk här någonstans. Ska vi se här, ska vi se till att inte dö. Men det här är sjukt. Vad kommer hända liksom? Right, har vi någon dörr här? Ja. Har du vapen? Give me a gun, där har vi vapen. Kom igen, den också. Någon är på väg upp till oss. Hey, jag hörde det igen. Jag hörde det igen, okej, vi har lite vapen nu. Okej. Jag hörde någonting från det där stora slottet. Det är ju någonting alltså, men frågan är vad. All right, nu ska vi försöka överleva och ta oss dit. Vi har ju någon där inne. Där är vi sån här. All right. Okay, det är massa vapen. Vi slår oss in här och kollar bara, okej? Okay? Där nere hade vi någon. Han kan inte... någon sköt mot mig, va? Okej, vart är han där då? Kompis. Någon där uppe. Okej, vi måste överleva. Vi måste överleva. Vi måste överleva. Okej, vi är innanför. Okej. Frågan är om vi ska ta fighten nu. Alltså man hör. Hör ni alla ljud? Det är sinnessjukt. Vart är den här kistan någonstans? Alltså det är jättesjuka ljud. Är de en fight? Vi passar på. Vart är de? De är inne där fortfarande. Okej, alltså det är helt sjukt där inne. Ja, han är uppe. Nej. Kom igen. Men kan vi ta oss upp hela vägen? Det kan vi. Right. Vi har high ground just nu. Det blir som världens match det här nu. När det bara menar att vi bara skulle gå in och kolla efter allt det här. Alltså jag spränger upp allting. Okej, okay, men vad som händer? Vi borde nästan ge oss nu och försöka... ja, vi tar och hoppar ner och kollar istället. Vi skiter i snubben som är kvar inne. Och så tar vi hoppa ner här borta.
Och så vi kollar om vi kan få en överblick nu. Här är stora sprickan. Och det är typ som rök som kommer ut därifrån. Och där, åh, ser ni där nere? Det är ett öga. Ser ni? Där är vi gången och nu sprickar. Det är ju någonting där inne, ögat rör sig. Det här är det sjukaste. Vad kommer hända? Ser ni? Vi åker dit. Det är ett jättestort öga också. Kolla! Kolla! Nej, vad äckligt! Nej, vad äckligt! What? Vad sjukt! Vad händer? Det kollar ju på oss, det kollar ju på mig. Nej! Kan det bli arg? Kolla, den följer efter oss. Den följer efter oss. Nej, vad sjukt. Hörrni, vad tror ni att det är? Det där är jättestort. Alltså, jag fattar att det har varit litet högre. Det är första gången jag ser det där. Det där är helt sinnessjukt. Och så... Och sen, jag skickar ut typ ånga eller någonting. Alltså, så här, ja. Ja, det där kommer bli sjukt intressant att följa. Så jag har ingen aning vad det där är. Och min tanke var att ni skulle få se en match från er... När jag streamade nu senast. Vi har kommit igång med mina morgonstreams igen. Och så vidare. Alltså, det där ögat är helt sinnessjukt. Men vi kör väl klart den här matchen tycker jag. Sen efteråt kanske vi kan lägga in den matchen beroende på hur det här går. Kräkt filen av Fortnite, tyvärr inte. Han har tyvärr tröttnat. Det blir lätt så när man spelar så mycket av ett spel liksom. Då blir det lätt att man tröttnar. Nej, det lilla gris. Hejdå. Hejdå kompis. Han är under mig. Det var nog mer, det var nog mer någonstans. Där är han. Hallå, sluta mobbas. Han ramlar ner. Kör all in. Nej. Hejdå. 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 Så. Jävla loot. Ge mig looten. Nej, nu kommer någon. Shit. Eller? Så, nice. Vad är det här? De sitter ihop med varandra. Ser ni? Nej, nu. Oj. Det var ju någon kid som åkte upp där, ja. Ja, vad onödigt. Kom igen bara. Vad dryg han är. Fast det är jag som är dryg från början. Ej! Där kom ju du! Där kom du! Ja,
Ah, jag bygger in mig. Vad gör du, kompis? Vad rädd jag blev. Jag hörde någon som stod där. Även på morgonen fritid så kollar jag med skolan, skolans wifi. Ja, men det är smart. Det gäller bara smart också. Mwahaha! Kompis! Din gris, hejdå! Jättebra vapen hade du faktiskt, kompis. Jättebra vapen. Nu bytte vi bort den där. Det var taskigt. Jag giv ja. Så feg och rädda. Inklusive mig. Det är någon som sprang här nere. Där. Kom igen. Ja, men hallå. Tack. Två pers kvar. Ska han gå upp där eller ska han bara springa? Det är ni måste röra på er. Hallå? Är de inte kvar där nere? Jo, där har han. Vi vinner! Let's get it started in here. Let's get it. Avren. Oh yeah, oh yeah. Kör vi då. Oh. Inga 10 kills, men vi tog 9. Jag gillar.